George. George, viska okaida ručkana. So here, sit down. Okay. Oh, George. Come, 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 come. Upa, upa, upa.
svårt att komma upp. Jag ska försöka så här. Jag också vill försöka. Nej, jag ska göra så här. Jag vill också prova. Ja. Så. Det var allt, ja? Ja. Ska vi gå hem? Ja. Idag Greta Gris familj kommer att åka rutschkan. Man kan säga att Greta Gris och George kommer att åka rutschkan, okej? Kanske föräldrarna också provar. Vi får se. Mamma, kan vi gå med George och åka rutschkan? Ja, såklart. Ni kan göra detta. Okej, kom George. Kom, George. Vi ska åka rutschkan. Okej. Då. Jag går först. George. Jag ska börja först. Okej. Vardy, är du rädd? Nej. Okej, vad bra. Då kommer vi att åka en gång till. Ja, jag gärna. Kom då. Okej, kom George. Ja, vi ska åka en gång till. Kom George, vi ska åka rutschkan en gång till. George, vi ska åka rutschkan en gång till. Kom. Kom. Uppe. Kom, George. Ska vi prova denna? Ska vi prova den tillsammans? Okej. En gång till, George. En. Vi ska prova samtidigt. En, två, tre. Oj, det var jättesnabbt. Gillar du den, George? Ja, jag gillar. Okej. Då kom. Vi ska prova den blå rutschkan. Kom då, George. Okej. Oj, George, ska vi göra en gång till? Ja. Ska vi tillsammans? Okej. Jättebra. Ska vi försöka något annat? Anna, jag ska gå till orange rutschkan. Jag vill också. Okej. Sitta, jag ska gå först. Sitta, jag ska gå först.
deluxe. Okay. Är det roligt? Ja, det är ganska roligt. Jag vill fortsätta att åka rutschkana. Kom, George. Okej, jag kommer. Vilken rutschkana vill du åka nu? Jag tror vi ska prova åka orange rutschkana samtidigt. Okej. Det vill jag gärna prova. Kom. Kom, George. Sitta, bygga. Wow, jätteroligt. Är du okej? Ja, jag mår bra. Vad ska vi göra nu? Vi kan gå till en annan rutschkana också. Jag ser dig. Lilla rutschkana, okej. Okej, George, vill du vara först? Ja, ja. Okej, kom då. Jag vill åka rutschkana. Jag ska sitta. Okej, du kan du göra. Oj, det var inte så roligt. Kanske jag ska prova att ligga. Okej, jag ska prova också. Jätteroligt. Ska vi prova att ligga? Ja, ja, vi ska prova. Så. Vill du prova att sitta på den blå ruckan också? Okej, vi ska göra detta. Vill du gå först, George? Okej. Är du okej? Ja. Jätteroligt. Hihihi. Ja. Greta, George, ja, mamma, papa. Ni klara? Då är det dags att gå hem. Vad synd. Ni kan komma en annan dag. Okej, mamma, vi kommer. Ручкана, вы сесть на нандак. Я хейда ручкана. Окей, до виска гохим. Хейдо. Хейдо.